nu lite. Ja, länge ska vi hålla efter dig. Ja. Känner du inte hur gott Aros luktar? Ska du ha något som luktar redigt gott så ska du få den krudekvast nu, lilla sockerlisa. Se, det är värdig, gubba troll. Jag tar den aldrig, August i Pantebo. Ja, vad säger du då? Det är väg, säger jag. Var har du trygghet? Nej, men har du blivit alldeles vettalös i leka? Ja, har du blivit spritt strångare, kolla igen? Va? Jag tror du har fått stinget, men du ska piskas och tvingas till att lyhet. Ja, du ska piskas och du ska tvingas. Jag ger mig ut och tjänar, för jag lider dig aldrig. Men vad är det? Vi har varit goda vid dig och tuktat dig i herrans stoltan och förmaning här. Ja, är det tack i dig? August kan du ta självmord, för jag tar rätt aldrig. Så att det skulle gå. Jag tycker inte om någon annan än Johan, och honom har jag här. Kom Johan, du får komma in nu. Nej. Det händer aldrig att du tar den där skralhasen. Nej, det händer aldrig i livet. Vi ska gifta oss till höst nu. Ja, vi måste gifta oss nu med samma. Ja. För vi är tvungna. Tvungna? Ja. Vi har haft mer ihop än vi har haft lov till, så till jul måste det bli bröllop. Ja, före jul måste vi gifta oss. Ja, för annars så står jag där med skammen. Puckar sig och jänta. Ja, vad är det hon säger? Skulle det vara illa buret ställt med det? Jag säger som det är, ja. Oh, det var det efterbefängdaste jag hört i hela mitt liv. Ja, det var det befängdaste jag hört med. Gå och ställa sig illa ut med en tucken. Alltså, detsamma skulle jag ju säga också. Och det har Däckfjöla kunnat hålla ett fördolt för Morsi. Ja, detsamma skulle jag säga. Nu får det vara nog med de här skojstöckerna. Nu får det ta mig igen, va stopp. Jag tänker icke gift in mig hos så dåligt folk. Men fy värre. Fy. Vad säger han? Dåligt folk? Skulle vi inte vara lika bra folk som han var, bonnasnålinde? Vad vräker du ur sig själv? Jag är ingen bonnasnåling för henne då. Ja. Att snåla dig till all din egendom, kom ihåg det. Och nu tänkte du att du skulle dela vårat Amerika-arv här. Tror du inte att jag begrep det? Ni kan få ha eran klösekatta till noter för er själva. Fy värre ett sånt ättrigt stöcke. Vi sätter honom inte i fråga för till mågar. Här ska han inte hämta en skyldig. Tror hon att jag vill ha hennes stoter för pengar? Nej, gud bevare mig för den kofsan. Och mor hennes är ett pucker till säring. Och dotra. Vad tar han till för ord här? Jo, jag sa så du att du är ett säringpucker. Ge sig iväg med detsamma. Det där ska du få äta upp, gubbkrake. Jag tror hon att jag behöver kruse med din kvinna, va? Tror hon det? Ge sig iväg, annars kan man få det bak. Ge sig iväg, säger jag. Fy värre. Kärringpockar. Budemannen är hönet. Det ska väl ha någon skogsvin.
trodde man inte att det skulle bli så här mellan er. Men förund är en mans väg till inom pigo som det står i skrifterna. Och vänslas och hånglas det kan ju. Det var som en skärva unger. Ja, men då har ni inget emot att det blir Johan och jag nu då. Nu får väl jag er dotter, Peter. Va? Jag väntar med att bestämma mig. Han skalar gubbkrocken. Annars skulle jag äta den till ryggtala. Undrar på att han sprang. Det begrepen att det inte kunde bli något gifte med en sån där vacker gubbe. Bara fejkat en egendom här. Jag tänkte så att jag tänkte hela tiden. Såg ju både far och mor att han bara var ute efter arvet. Ja, en illmar i attan den där August. Ja, det samt så att jag tänkte också. Han sa att jag var ett kärringpucken. Det har jag tänkt att säga många gånger. Ja, som ni hörde, Petter och Mustafa, så är jag och Lisen är rätt mycket bekanta. Mm. Ja, vi hörde det, ja. Ja, snart så syns det väl med. Ja, vi har haft bestämt sedan Växjömarken i förfjol. Och nu vill jag ha erat löfte innan vi går till prästen. Jaha. Ja, har ni inte bett om tillåtelse förut så bör ni inte börja nu. I alla fall tvungna till att gifta oss vare sig ni är med eller mot. Ja. Det är inte granten jag ställt till mig inte. Detsamma skulle jag säga också. Men eftersom det är som det är så får ni komma ihop det fortaste det går. Ja, tack snälla för att ni gav mitt löfte. Tack. Ja, vi får inte... se till så att det skammen blir för stor här. Nej. Ja, och ni ska inte behöva skämmas för eran mål, det kan jag säga. Utan det att skrita. Ja, du är en duktig pojke och arbetar det här sätt. Och sen så faller allt det andra till som det står i skriften. August, han var den iväg så han fick inte tala vid ett ord igen. Ja, du Ola, den där bödemansskjortan får du alltid titta efter i vädret, du. Ja, det är för det du räcker. För du satte dig på tväret. Ni gjorde ju vad ni kunde. Ja, det gör jag jämt. Jag bönade ihop med nät och lopp och lämpor. Ja. Men nu var det inte ni som tog till pop. Så jag har inget ont till er. Många böner, eller många jonedag har jag byggt. Men det här, det är första gången som det har ramlat. Jag måste ledsen för det du Ola. Ni ska få er skjorta i alla fall för ett besvär. Säger du det lilla sockerpilladen? Ja, en riktig helenig skjorta. Ja, tack. Tackar. Ja, då grämmer jag mig inte så mycket över att det slog slint med böneriet. Goddag. Jag hörde att Ola Böneman var här i Sörgård. Jag har tullknyttet med mig till honom. Alltså, kommer de med Böneman alene? Ja, här får ni 2 marker rull. Men skjortan och fläsket får ni inte förrän vi är gifta oss och kom oss lite före. Ja, det här är prima vara, det säger jag. Men så fick du en prima karl också, det fina. Ja, nog är han prima alltid. Vad tycker du att det är gifter då? Jo, det är så hooligans förgrömmande bra så. Fransen, han är så söt. Och god. Och rar. Och snäll så. Ja då. Han är så god som en sockerpinne. Ja då. Då flyttar du inte till någon ungkarl i stan då inte? Nej. Jag flyttar ihop med Fransen till Alla helgona. För han behöver en kvinna i huset. Och sen gifte vi oss nog till adventssöndag. Ja. Och vad tycker du, Fransen, om ditt gifte? Ja, fina. Det är kvinnan hela dagen. Åh, ja. Jag är nog en kvinna hela natten med. Ja,
ser ni ett lyckligt jonelag som jag har byggt. Än kan jag konsten. Ser ni det?